God kväll. Det är tid för nya hågkomster i minnenas television, eller varför inte nya förstagångsupplevelser, som resultat av vad vi har vaskat fram den här gången ur vårt enorma arkiv. Vi brukar säga här i huset att tv-program är förbrukningsvaror. Vi gör dem, vi sänder dem och sen glöms de oftast bort. Men för oss producenter gäller naturligtvis att varje program är en utmaning. Vilken typ av människor vi än är, vilket ämne vi än väljer eller hur vi väljer att skildra det här ämnet. Dag Stålsjö, som omkom i en tragisk trafikolycka, han gillade utmaningar. Och hans sätt att närma sig ämnet, det var alldeles hans egna. Ibland väckte det rabalder, inte minst i akademikretsar. Som till exempel när han förlade Svea rikets vagga bland Västergötlands stenar. Men han kunde mycket om sten, Dag Stålsjö. Så mycket att han gjorde ett helt program om sten och om gubbarna som mindes hur det var när man byggde de här enorma stenmurarna. Hur det var att slita för brödfödan. Kärleken till torvan i länderna fridsamt intagne, som Carl von Linné skrev om Västergötland. Hur fridsamt det nu var och hur lättsamt att bryta tonvis med sten ur torvan. Det berättar Dag Stålsjö om i programmet Strövtåg i landskap från 1981. Ett mycket älskat program som redan har sänds i repris, men som vi nu uppfyller mångas önskan att visa en gång till. Ja. Så, nu släpper du inte nu så. Stopp nu då. Stopp nu, stopp! Nu räcker det, nu så han syns att han åker upp på det viset. Ja, nu kan vi ta den, så är det Nils. Ja, det är givet. Eller min, detta. Så här har du tagit upp många stenar. Ja. Det har jag gjort. Och uppkomma. Och då hade du en sån här. Den här polen, vad kallar du den? Det var vågt. Vågt? Den grovleken och så är hästsko i händen. En hästsko i händen är så att det bet i stenen ordentligt. Bet i hårdare, ja. Då släppte det sällan taget. Jag vill inte riktigt. Såja. Nu så. Lägg under lite mer. Den här får jag nog att vakta till den stora. Han har ingen vakt, Gunnar Arnborg, som Nils Pettersson hade. Det är skillnad på proffs och amatörer. Och då har spettet väl sen. Numera hör det till sällsyntheten att få se stenbrytning med vakt. Nu går ju allt med maskiner. Men en och annan stenmur läggs fortfarande. Jag var tog den lusslingen, men den går nog sådär. Jag tror jag. Ja, vi kan göra en paus här nu. Vakta ryggen förstås. Stenmurar och stenmur. Är det kultur det, Gunnar? Kultur, ja. Det är högkultur riktigt. Fast det är många som inte tänker på det alls. Tror bara att det är där utan vidare. Och det finns inte mycket som har tarvat så mycket arbete som det här att odla och föra samman till murar. Där har vi bevisen. Och du har skrivit en bok om det? Ja, det har jag gjort. Jag har hållit på i många år.
Jag har undersökt vad jag vill kalla för stenmurskulturen i Västergötland. Jag har begränsat mig till det. Här finns över nog. Jag är intresserad av att finna eller söka uttryck för den vill säga, ursprungliga betydelsen av ordet kultur egentligen. Det vill säga odling av jord. Och man ställs i sin tid och i som fin relation till vad som har varit tidigare. Och det ger värdefull eftertanke. Ta bara tidsbegreppet. Detta att för odlaren att ta upp stenarna, sen frakta bort dem till kanterna och dessutom lägga dem i raka, eviga rader. I en tid då vi ser ofta och känner tidsbegreppet som någonting i motsats till vårt liv. Tiden blir ett krav mer än en tillgång. Vi tänker på att tid är pengar. Vi har hastighetsmätare och tidsur och vrålar över hundradels sekunder. Det hade man inte då. Då behöver man en stenmur att luta sig mot så att säga. För att känna en annan verklighet, en riktig verklighet. Ja, Robert. Ja. Hur kom du på idén att bygga en sån här brygga? Ja, det var när man var ungare och starkare. Nu var det inte. Men att bygga en sån här jättebrygga och ja. Göra det alldeles ensam? Nej, ensam var jag inte. Jag hade en dräng i 10 år. Och han hjälpte mig. Hur lång tid tog det? Ja. Det var till att bura. Man hade tillfälle inte hade med jordbruket att göra precis. Så den här muren, den byggde du på lediga stunder kan man säga? Ja, när det inte gick att göra det av jordbruket. Men hur bar ni er åt för att få upp dessa tunga stenblock? Ja. Så högt, det är ju 5 meter där borta. Jag hade en jätte till hjälp. En jätte, en kran alltså? Ja. Och då gick det? Ja. Jag skötte kranarna och jag lade om snara på stenarna. Och sen den som var uppe och skötte hjärten, den firade upp stenarna. Mm. Det går att köra med traktor där uppe? Ja. Visste du det när du byggde den, att den skulle vara hållfast för en traktor? Tyngre maskiner, ja. Men det fanns ju inte så tunga maskiner då. Nej, men det började. Ville du aldrig ge upp? Ja. Ville du aldrig ge upp och åka från allsammans? Nej då. Ja, det var med tungt arbete då. På den tiden. Det måste det varit. Ja. Vad tyckte folket här i bygden runt omkring när du satte igång med ett sånt här enormt arbete? Ja, jag tyckte det var snälla för att göra ett sånt arbete. Ja, det förstår jag. Ja. Men färdigt blev det? Jag sa. Färdigt blev det? Ja. Då skrattade de inte? Nej. Hur mycket sten tror du att du har tagit upp i dina dagar? Nej, det är svårt att säga. Det är åtskilliga tusentals ton i varje fall. Ja. Och nu ligger de här. Hur länge varar den här muren? Den här lastbryggan? Hur länge han var det? Ja. Det är svårt att säga, det kan komma någon jordbävning, då ramlar den i koll. Robert Larsson, Stockremma, Nittorp socken.
Född 1893. En man och hans livsverk. Robert ville bygga en väg genom sin trevåningslada. Köra in med fullt lass. Vräka ner höet till våningen ovanför djuren. Och sen köra ut på andra gaven. Ingen dum idé. Stenen ligger framkörd. Men det blev aldrig färdigt. Tiden tog slut. Krafterna räckte inte till. Men de räckte till mycket annat. Traktorn byggde han på 20-talet av en gammal Chevrolet-motor och eget smide. Och där åken slutar ligger detta väldiga monument över en man och hans odling. I skogen ligger en lika lång mur. 2 meter hög, 6 till 7 meter bred och 160 meter lång. De finns lite varstans i vårt land, de väldiga murarna. Och vi tar dem som en naturlig del av landskapet. Vi tänker inte på arbetet som ligger bakom. Den här till exempel i Tostared. 4 meter hög, 15 meter bred och 60 meter lång. Carl Karlsson gjorde det möjligt för traktorer att plöja ny jord. Nu bor Carl Karlsson på ålderdomshemmet i Fotskäl. Och där fick vi och Gunnar Arnborg träffa honom. Ja, det har ju varit. Särskilt det var, jag hade järnspett och spara och så bockor med trä, slaner som satt en hästsko på änden. Och det var till att bryta upp stil med det. En sån vock, den kunde ta rediga tag. Ja, det var ett besvärligt arbete. Ibland så kunde du det där slinta och ramla stenen ner igen och då började jag på nytt. Då fick jag alltid vara 2 minst. Ja, 2 fick jag vara. Fick Carl hålla i vokta då? Nej, ja, det var inte jag utan vi hade hjälp. Det var gött att få tag i arbetsfolk då. Gott om arbetskraft och gott om sten förr i tiden. Överallt pågick odlarkampen. Numera är det bara en och annan betesvall i avlägsna bygder som visar hur det en gång såg ut. När började man egentligen bryta sten och lägga murar? Vi får börja på 1700-talet. Det är inte äldre. Nej, det finns stenmurar som är betydligt äldre. Man har spårat stengärden från forntiden. Så det har förekommit. Men i någon större utsträckning, ja, då får vi alltså gå fram till 1700-talet och längre faktiskt. De flesta murar vi ser nu är från efterlaga skiftet. Men den första påtryckningen så att säga för att få bönderna att lägga murar kom då man höll på att ödelägga skogarna, i alla fall i Götaland. De var mycket starkt hotade, icke minst utav, naturligtvis utav svedjandet, men icke minst utav hängnandet med trägärdsgårdar. Det gick åt tusentals trä. Såg en beräkning, 32 000 ungträd tog man bara till ett hemman på ett ställe. Och det var rena förödelsen då för hotet mot skogen. De varade väl inte så länge heller de här närskogarna? Nej, man gjorde beräkningar, ekonomiska beräkningar redan då. Hur mycket de varade. Och myndigheterna la sig i detta och tillsatte faktiskt redan 1725 en energikommission, eller ska vi
kallar den då, den heter ekonomikommission. Och den hade framför allt till uppgift att se till så bönderna fann åtgärder för att spara skogen. Och då körde man på detta med stenmurar istället för trähägnader. Och landshövdingar och lantmätare for ut i bygderna då och kontrollera och gav lovord till dem som gjorde som myndigheterna sa. Till och med medaljer. Redan 1766 har vi en medalj där det var en som fick, som vi har sett, länder fridsamt intagna, stod det på den. Det är en fin text. Den kan man suga på, riktigt känna. Länder fridsamt intagna in under uppodlad mark. Vårt lands kanske finaste medalj. Jag undrar om våra riddare av Vasaorden och andra ordnar gjort sig lika förtjänta som de odlarbönder som fick den här med Adolf Fredriks bild. Men det var inte bara överhetens krav och belöningar som gjorde att man odlade, bröt upp sten. Nya redskap och andra dragdjur gjorde sitt. Förr hade man sina oxar för plogen. De gick i sin lugg. Låg en sten i vägen, gled plogen sakta runt. När hästen blev vanligare, i synnerhet där den hästen, gick inte detta längre. När ett par sådana hästar kände att de tog emot tittade de förvånade upp och gjorde sedan ett våldsamt ryck och plogen flög över stenen och landade på andra sidan och över en meter blev oplöjd mark. Hästen var snabbare än oxen. Stenarna måste bort. Men trots allt, det finns de som håller kvar vid det gamla. Oxen går att använda till allt, inte minst stenbrytning. Harald Andersson i Långasjö, Småland, har förstått det bättre än de flesta. Ja, hörru, jag säger väl som så att innan man fick så man kunde lägga en stenbil, så fanns det väl ingenting som var som just dessa djur. För att om jag hade dem väl tamda och ett par rediga, och jag la tömmen eller på marken eller också på ryggen, och jag höjtade till och sten satt fast, precis som bärn hade grävt kring han, lagt ett dubbelslag med tidjan. Och ja, då stod han där, han gick fram, förstår du. Det är ju en växel på en oxe, vet du. Men han gick fram där, förstår du, spände upp ryggen, till slut blev han som en sån där sagbåge. Och sten, han rörde sig lite senare, lite senare. Då kunde jag hjälpa dem med en hävstång eller också med järnspitt. Många gånger i ungdomen, vet du, så frugan var ju med ute mycket och jobbade, för hon har varit duktig. Då hjälpte hon till med en stor och lång stång med en hästkopa och jag med en järnspitt. Och så fick vi ut stena. Men vilket jobb, vet du. Men det kan man prata om i dagens Sverige. Men det var hårt, var det. Men det var roligt. Det var jättekul. Det fanns ingenting så roligt som ploga en åker som en har gjort stenfri. När man hade gått och petat ibland alla dessa stenar. Vet du. Då var det jättekul. När de sen blir färdiga, räcker det då med den enda växeln? Ja, det gör det i de flesta fallen. Hör du. Men det är klart att i nödfall så finns det en, som de brukar säga, en knipväxel. Och då går de ner på knä, men då gäller det att de är väl tamda. Mycket väl tamda. Men då går de ner på knä och en ovan, där han skulle tro att oxen ska lägga sig, men det gör han inte. Då följer de med nästan vad som helst. Då är det bara frågan om att det höll det som är bakom dem. För att de har, det är ju bevis på hur pass envisa det är att dra. Det är inget djurplageri, utan det är deras egna sätt om det blir lite tungt. Det blir för tungt för att stå upp, så går de ner då. Jaha, det gör de. Det gör de. Lägger in terrängväxeln. Jaha, det gör de. Men då hade vi ju inte oxa för längst, hade vi oxa och då såg ju de, som du sa, dröpja, idisla. Jaha. Så fick hon inte köra hela betra med dem, utan de skulle stanna lite och så de skulle idisla som kora gör och dröpja, kallar de det då. Men, och då skulle ni ha en kaffe? Ja, det fick vi ibland och ibland inte, för det var ju ett par gånger på beta som de var tvungna att stanna.
Hur gick det till när du bröt de här lyckorna här? Ja, det var ju sko här för länge sedan. Och det var ju 1930 och 31, vi började 1930, där nere i Hörnet började vi. Och så spavände vi då först. Men sån här? Ja. Tog ungefär en meter, och det var ju två jag far. Och så en 30 centimeter brett, och så spa stycken runt omkring där, så tog vi då och vände på törva. Och det var att hålla på undan för undan. Hela åken? Ja. Och så bröt den då sten sen. Och sen tog vi ett halvt spatag efter sen vi hade vänt, så vi fick upp mer sten i botten. Så det är inte plogen, så det hindrar någonting. Spadtag för spadtag. Flera tunnlar mark. Det är nog få som gör om det idag. Även om de hade en sån här vännesko att trycka ner spaden med och bryta emot. Men Einar Josefsson, han kunde. Och så fick han sina lyckor. Vackert ord. Man kan ju tro att det har med odlarens känslor att göra. Lyckan han kände över sin nya jord. Men lycka betyder något annat. Att låsa ute. Engelskans lock. Vi säger ju än idag lyckta dörrar. Västra Götalands band med England är urgamla. Man låste ute kreaturen från de sådda åkrarna. Skapade fred för djuren som betade lösa i skogen. Annars jag tycker det, Einar, du är ganska omärkt utav de här hårda åren. Ja, det kan väl tycka så, men ni känner väl det. Ja, det är benen egentligen. Benen är sämst, är lite roliga. Förr hade jag mycket ont i ryggen också, men det har gått bort. Det har gått bort mera, så det har jag inte så farligt på nu. Men det är benen som är lite roliga. Det är väl den allt på att trampa på spaden och arbetat hårt, så blir det väl så. Och de stora stenar, de la vi ju kring åkern här. Och de små körde vi upp där på backen där uppe. Där körde vi upp och hade en 300 kubikmeter sån krossesten. Det var jobb. Ja, det förstår jag. 300 kubikmeter sålde vi till vägförvaltningen. Och fick bara 2 kronor metern. Ja. Det blev 600 kronor för den stod i högen. Det var dålig tillfällig. Ja. Tänk ta sten först i jorda. Lasta den på vagnen. Kör upp den och plocka ur. Jag tror inte ungdomar idag hade plockat ur last för 2 kronor sina med ta upp sten ur jorda. Nej. Håll till nu. Vi slänger upp det. Håll till nu. Så. Här kommer han sig. Nu ska vi ta och slänga på båda då. Så kan vi lyfta den. Ta båda där. Släng den så ska jag hålla på. Lägga så där. Det här är den lyfter den bättre. Du vet när en tar med en till ta i sten. Ja. För den kan vara rund. Ta där inne så ser du att det inte går att lyfta sten. Ja, det var enkelt. Va? Den är specialgjord för det här då. Ja, det är en. Och så gjorde ni. Du vet när jag slår upp den i vagnen, kastade upp den i vagnen. Så... Då var det väldigt bra. Så lättar man bara då. Ja. Ja, det var ju praktiskt. Det är praktiskt. Om du skulle uppskatta alla dina stenar som ligger här, hur många mer kor betyder de? Ja, för då föddes hemma på gården när far köpte gården då. Inte mer än en häst och 5 kor. Och nu har vi lärt det dubbla. Säkert. Så det har blivit lite förbättring. Det var mödan värt. Ja, det skulle jag alla tro att det har varit. Har kroppen orkat med alla de här stenarna? Ryggen. Ja, ryggen har gått bra, men det är benen, det är utslätna.
Och det var ju travande på åkra för att följa hästar med allt. Det går ju över en åker en 6 gånger innan det blir färdigt när han skulle sås. De ligger vackra i de flesta landskap. Men på en del platser vackrare än andra. Som här i Väsmestorp. En fägata leder ut mellan lyckorna. Både enkel- och dubbelmurar hängnar in. Eller vad sägs om den här muren från Stora Höberg? Fin som en höbergsmur sa man redan i början av 1800-talet. Det var då godsherren Leonard Gyllenhaal, eller rättare sagt hans folk, byggde murar som räknades i kilometer. Men Höbergs torpare är borta och glömda. Och alla andra anonyma odlare. Deras murar står kvar. Den kanske allra vackraste. Jansa Johans i Börstig. Byggd i slutet av 1800-talet. Inte framme vid gården som en skrytmur. Nej, i utmarken mot skogen ligger den skyddande. 100 meter lång. 1,5 meter bred. Och 2 meter ovan jord. Och 1 meter under. Lite smalare upp till. Sidorna lutar. Skepater, som man sa förr. Knappast någon mur är tätare. Och Jansa Johan ville ha den så. Den skulle skydda mot skogens onda väsen. Vara ormatät och jävla höger. Och det är den. Idag finns väl ingen som kan lägga en sån här mur. Och det är allt färre som rätt förstår att uppskatta arbetet bakom. Kanske var det något som Anders Johan Karlsson kände på sig. En annan i den långa raden av fantastiska stenbrytarmän. Anders Johan reste en sten över sig själv. År 1901, den 22 maj... blev denna sten register till ett minne av herr Anders Johan Karlsson på Apelbacken Malma. Mig till ära.
Ja visst ska de ha äran. Anders Johan och alla de andra som odlat åt kommande generationer. Lennart Johanssons son och sonson, de kan ta traktorn och schaktmaskinen till hjälp om de vill odla ny mark. Men Lennart som odlade upp dessa lyckor med sin far tyckte att det gick bra utan sådana moderniteter. En traktor kan man ju inte sjunga i. Att vila var nödvändigt. Och förvånansvärt många har klarat sig omärkta av det hårda arbetet. Andra har fått betala dyrt. Och det här har bara varit några röster. Bland kanske 10 000 och mer. Gunnar Arnborgs undersökning omfattar bara delar av Västergötland. Stenmurarna är uttryck för något. Idoheten och människans kamp för tillvaron. Det är det ena. Men också en odlingsorganisation. En jordbruksstruktur. Man kan ta en sån sak som Fägata till exempel. Som ligger kanske övergiven nu, tillhör i en enda gård bara. Men den har varit hela byns kommunikationsled ut ifrån byn genom inägna ut utmarken och betesmarken. Mm. Man kan alltså tyda det här på många olika sätt. Det finns inte där bara utan anledning. Det var många år Joel höll på där nere i mossen. Ja, men det blev aldrig riktigt färdigt. Nej, det är det inte. Det hela var det tydligen. Jag hade till att ligga sen jag hade varit färdigt. Det är för sånt. Det var gamla tiga. Ja, vi började 39. Och så det sista vi gjorde, det var den 64 där. Vi sitter här i stugvärmen så skönt. Den här gamla stugan, har den alltid stått här på detta stället just? Ja, det är inte det längaste. Vi har inte flyttat utan vi har bjudit här. För den där uppe tog de nog till bröt eller sådär. Var det en där uppe med? Ja, det var där uppe i ena. Hur byggdes här nere? När var det? Ja, jag vet inte. Det var nog en gång på 1700-talet. Vem bodde där då då? Ja, det vet jag inte. Det gäller dina och uppskötnata så länge sedan. Ja, den ena förde med till krig. Karl den XII:s krig som Samarit. Och den ena då i stuva. Jag har varit stor och stark en gång då, Joel. Ja, det kanske var inte bra, men det var det. Så det gick med när jag var gott att gå, någorlunda. Hur lång har du varit? Vilket? Hur lång har du varit? Läckta var nog 181 centimeter. Det var jag vet på mönstringen. Hur länge har Joel haft besvär med ryggen då? Ja, det är nu. Ja, det var det. Nu då, mitt på, det började lite. Det var nog nära på mitt på 60-tal. Så jag började och gå lite dåligt. Men i början, då håller inte jag. De sa jag gick dåligt, men då gick jag någorlunda. Men då, det har kommit så sagt. Det har blivit sämre och sämre. Har Joel tagit för stiva tag? Ja, det är inte något som har kommit när hastighet. Det är det inte, se. Men nu,
Vad ska jag säga? Det är nog en 5-6 år sedan jag började. Jag har 2 käppar. Det är nog en 2-3 år sedan. Förut hade jag bara en. Men Joel går upp till hönsa varje dag. Ja, jag går för jag är, det är bättre att gå en helga finge jag ligga jämt. Han känner sina villkor, Joel. Där han levat sitt liv vill han sluta sina dagar. Här är marken Joel och hans bror Enoch vann i kampen mot stenarna. På Intabo i Vesende socken Västergötland. Och det hände för Joel, samma som för Robert i Stockremma. En dag tog krafterna slut. När brodern Enoch dog fortsatte inte Joel. Och här i mossen som också skulle ha blivit fin åker står stenvagnen kvar på rälsen. Vokten är lagd åt sidan. Och stenkranen fortsätter att vänta. Joel fick aldrig någon odlingsmedalj. Hansa häst, aldrig någon prisrosett. Utom de som stenarna själva hyllar sin betvingare med. Här i mossen. Där allt en dag stannade av. Men Joel får aldrig se dem. Hit kommer han inte längre.
Tänkte ni på hur fint och hur ödmjukt Dag Stålsjö gled in i det västskötska landskapet? Och hur suveränt han fick gubbarna att berätta om ett hårt liv, om dessa enorma stenmurar? Strövtåg i landskap, en levande dokumentär ur vårt arkiv. Så ska vi sluta med någonting helt annat. Vi ska avsluta med en mycket skicklig, folkkär skådespelerska. Första gången jag såg henne, det var på 40-talet i Göteborg på Stadsteatern. Hon spelade mot den unge rebelliske Per Oskarsson. Hon gjorde den förstenade modern i Stig Dagermans Skuggan av Mart. Och sen skulle hon göra Selma i Lilla Fridolf. Men hon var mångsidigare än så, Hjördis Pettersson. Här ska vi möta henne när hon gör sin egen speciella tolkning av skalden Bo Setterlinds ballad till romantisk musik. Tänk att det alltjämt finns som guld i gamla sagor en annorlunda värld med tidlös skönhet i. Också i vår tid byggs kvarter med gamla lyktor där man i ro kan stå och läsa poesi. Den som törs andas luft som varje lunga fyller med ljuvlig tillförsikt får vara fri som fri. Tänk att det alltjämt finns ett stråk med gamla gator där man som förr kan gå och i det blå förbli. Askan må